sidor. Efter Marcus Krunegård och efter jag vill peka på musik. Och nästa folk som kommer upp en linje i talen. Jag vill släppa en linje på oss. Och vi känner på när jag tänkte att det är annars. Och det är helt kunnat förväntas. Och så är det fantastiskt ut. Bra omsorg till det. Thank you.